fan är det här för något? Har du byggt den? Lägg tillbaka den där. Vadå? Ska det vara en fågelholkare? Den är skitfull. Hör du inte vad jag säger? Lägg tillbaka den, sa jag! Vem är som har byggt den? Du ska ge fan i att rota i mina grejer! Fattar du det? Ja, det är jag som har gjort den. Jag byggde den tillsammans med min mamma när jag var liten. Men vi hann inte bygga den klar. Varför då? Man kan säga att de tog henne från mig. Vilka? Samhället, staten, regeringen. Kalla dem vad fan du vill. Människor med makt, utan medkänsla. Mamma var psykiskt sjuk i hela sitt liv. Det gick aldrig ut över mig. Hon var en kärleksfull mamma, men hon hade sina dagar. Och de som bestämde att hon inte var bra mamma för mig, så de tog henne till en institution. Och så satte de mig i en fosterfamilj. Och de som satte mig i den där fosterfamiljen och hade bestämt att de var bättre på att ta hand om mig än min mamma, de var en av jävla sadister. Att du var som baddare på att fiska. Hur kommer det sig? Ja, pappa brukar fiska, fast det var länge sedan nu. Vad sysslar din farsa med då? Jag vet inte riktigt. Han måste väl undra var du är någonstans? Alltså, jag har inte träffat min pappa på flera år. Han drog när jag var 8. Och var har du mamma någonstans då? Det är ensamt här ute. Ibland önskar jag att jag hade någonting att bry mig om. Fan, jag skulle i alla fall vilja bo hela livet. Nej, det skulle du inte vilja. Dessutom är det kanske dags för dig att åka hem och ta tag i dina problem. Vill att jag ska dra, eller? Jag säger bara att du ska inte fly från dina problem som jag har gjort. Det finns ingenting där hemma för mig. Du har din mamma, du har skolan, du har dina kompisar och du har en framtid som du måste ta hand om. Vad fan vet du om vad jag har? Skämtar du eller? Jag har berättat för dig om min mamma. Jag säger inte att jag har alla svaren. Men lösningen är väl fan inte att du bor här med mig. Ringer du de andra? Du ska se att vi löser det här, Lars-Erik. Jag var lite så. Ja, varsågod. Nej. Skulle du säga? Nej, det var ingenting. Varsågod och sitt. Det är okej, jag står gärna. I 30 år har jag arbetat med att hålla ungdomarna borta från drogerna. Och i natt efter att du hade ringt så kände jag att mitt arbete har varit helt förgäves. Sanningen är att i kriget mot drogerna har jag förlorat. Det blir mer och mer droger i min värld. Och hur man än ser på det så gör jag något som är fel. Vad fan håller du på med? Nej! Nej! Försöker du lämna mig? Nej, då till fan dig, jag dödar. Förrädde du i alla fall kraft i de där händerna. Vänd om, sära på benen mot väggen. Varför det? Jag har ju bara kommit... Mot väggen, sära på benen. Jag har inte gjort något. Jag gör radioreklam och dubbar tecknat film och sådär. Annars jobbar jag på Malmö stadsteater. Du är skådespelare? Jag kanske har sett mig någon gång. Nej. Inspelningen? Ja, Ljudgrottan ringde. De hade fått ett jobb. Där kunden ville ha någon som kunde prata rikssvenska. Träffade du kunden? Nej. Manuset hade kommit med post. Bandet skulle till någon postbox. Vi skojade om det och sa att det var som i en spionfilm. Du tyckte inte det var konstigt att spela in det här? Jag tänkte att det var till en föreställning. Eller till en installation eller något. Det hade ju en ödesmättad ton över sig. Jag visste inte att det skulle användas på det här sättet. Har du kvar manuset? Nej. Kanske ljudstudion har det, postboxnumret. Ja, du kan ju alltid ringa dem, men jag skulle bli väldigt förvånad. Varför? Jag spelade in det här för 3,5 år sedan.
Hej. Du, kan man gå förbi här utan att du och dina kollegor ser det? Är det en anklagelse? Jag vet inte. Du vet, även jag måste gå på toaletten ibland och då kan ju någon smita förbi här. Är du blind? Va? Du behöver ju inte bli förbannad på mig. Du vet, jag har inte gjort något. Har du sett någonting, frågar jag dig. Sett och sett. Det stod någon där ute. En man. 40. Han hade mössa. Jag kan inte vara på honom. Det är hemtjänstens jobb att komma. Jag kan inte. Välkomna. Så. Så, känns det bra? Ska vi se, nu sitter de andra in. Så. Så, det är gott med lite soffa för dig. Titta ner den fina. Ja. Ska vi se. Det är gott med lite soffa. Vill du inte ha soppa? Vill du inte ha? Man kan faktiskt äta själv.